Hey, meine Männer. Ja, erlitt, ja, Jure, der Video Nummer 2. Ja, den ersten Video, mein Data war voll. Den Spieler in der so, den Spieler in, was dann, jeden Tag, Spieler mehr ab. Mein Data eher voll. Mit aller Filme. Amen. Naja. Ich war ja klar, dass Jan Trude der war letzte Tiger, mein ne, war Punkt an der. Ja, habe ja verbreitet mir, ja, habe ja so dann. Zum Beispiel legert um Po. Da will ich eigentlich nicht auf den Börde, aber nun blieb er gezwungen. Da legert ja auf jeden Fall den ersten Film in Po. Hey, oh, willkommen, Leute, oh mein Gott, ihr wisst, das ist einfach so, ja, ich habe ein jättebra Video, und den kann ich nur in der Visa, das ist ein dummt. Und ich fahre zurück, den der Feeling, den der Video. Ja, ich versuche in alle Fall. Hey, und willkommen nun po den 6 Tonnen oder 5 Tonnen? 5 Tonnen, das ist so, so, ja, du so dolle Ögon. Ja. Der Ü-Konzeptet. Ja, versuche ich in alle Fall. Und first würde ich, hey, oh, willkommen zu einem Nazifizierungsprogramm mit. Und ganz, ganz mit anderen auch so. Nicht sehe, der sehe, denn bei meinem ersten Video, ich würde ja den Po. Dass er jog, er kann wieder den Engung till, litt er närmare i kameran, för jag tycker den är jättesöt. Den har jag tidigare lagt någon gång i kameran. Det har gjort den, det är jag när jag var, jag vet inte hur gammal jag var. Och den har jag i första videon gjort redan på, innan jag glömmer detta. Alltså, det var sista bilden tror jag, halv ute och halv inne i hjärtat, kan man säga. Ja. Ja, weil es händ Sache. Sünd, das war so ein braves Video. Ja, den war, den skulle auch so blieb, an der Lunda, und der verteilt ja dann der Dokumentationsdelen auf Webleserin SWT und Tyst TV first. Svenska, war blick ganz kaputt, die erste Video noch so. Svenska SWT war Togtrafiken, svensk Togtrafik och alla förseningar och bla bla. Tysk TV var Saudiarabien och den där lite Motorsågsmassakern i ambassaden. Ja, och på Kanuberg var samma sak också, den där Saudi-Arabien. Eftersom den är ganska viktig, den visar ganska så var vi står någonstans. Och sen har jag tänkt mycket, och sen här på min lapp står naturligtvis massa med saker. Och detta som jag egentligen ville prata om står inte på, har jag märkt. Därför går jag från lappen ner bara, så där. Kanuberg igår, fredagsmys, har ni tittat? Jag har tänkt mycket om detta. Och nu när jag inte ser min video mer. Ja, jag vet inte så riktigt vad jag ska säga. Jag vet att jag pratar om glassförsäljare och GB-glass och farfar. Och hans farfar var, vad vet jag, med i glassgrejerna i och min farfar dog i Stalingrad till samma tid. Är detta kanske skillnaden? Kanske det är det. Det hänger jag i alla fall ihop med detta. Till Stalingrad ville jag egentligen åka för några år sedan med min relation. För att tyskarna har ställt dit en jättestor tavla med många, många tyska namn på den. Ja, det vet ju sådana saker i bakspegeln av min familj. Då kommer allting tillbaka, det är också det där man måste genomgå för att komma ur på något sätt.
Sen, apropos Canuberg, och Glassen, der arbetade i Berlin. På Kurfürstendamm, på andra sidan där jag arbetade, så snett över gatan var en Häagen-Dazs. Det kan antagligen vara en holländare uttala riktigt ordentligt. Ja, det... Oj. Oj, vad... Vi har kaniner här också. Det är ganska så mycket fart i saken här ibland. Häagen-Dazs, och jag bodde på den där, en snitt över Kurfürsten på andra. På ena sidan var typ Häagen-Dazs, kunde man, och sen lite längre upp var Café Kranzler. Och där åt jag mycket Häagen-Dazs-glas. Varje dag. Varje dag, mycket. Och det smakade verkligen jättebra. Och så nu tänker man på det där ämnet som Canubeck pratar om, som befinner sig i tanklastfartyg här i Sverige. Om detta var tidigare redan i klassen, där jag jobbade där. Det måste jag faktiskt kolla upp. Annars känner jag bara en annan som äter mycket Häagen-Dazs-glas. Men nu vet alla i princip att man bör kanske tänka efter lite grann. Det är också överhuvudtaget. Ja, och sen hade Canubeck också lite med stridspiloter, va? Ej, stridspiloter, hej i Sverige. Det hade jag sagt ganska mycket i min första video till detta. Nu orkar jag inte. Nu orkar jag inte. Ja. Det är jättekonstigt, jag kan inte mer så riktigt koncentrera mig på min video nu här. Jag vet inte mer så riktigt, kanske jag gör USA vidare. USA, hej, enligt, ja, inte enligt vad? Valet, US-valet i Wisconsin. Den första bundesstat nu, där högsta domstolen har konstaterat att det var valfusk. Och jag vet inte om det innebär en ögonblicklig, om så vill, ifrågasättande av själva utfallet av valet. Som underlivsporslinet är ju president. Det är i alla fall högst första. Wisconsin. Vad var igår? Förrigår? Eller så. Ja. Alltså, och nu är ju, okej, USA är USA, va? Vi lever ju här i, under våra egna förhållanden. Och jag kör ju min egen sak utifrån Canubeck. Jag har lite obehagliga känslor där ibland. Och jag börjar nu på måndag. Jag har en plan i princip. Nu de närmaste dagarna, på måndag ringer jag polisen. På tisdag ringer jag Säpo. Och på onsdag ringer jag socialförvaltningen i Norrtälje en gång till. Eftersom jag har pratat där med en snubbe redan för ett tag sedan. Som hade pedofile grejer på sitt bord. Så, och detta är de närmaste dagarna i veckorna. Nu försöker jag, jag spelar ju här med Irene. Skat. Jag vet inte, den som tittar, vad ni har för föreställningar. Skat spelar man tre personer. Man kan spela mer personer också, men i själva grunden spelar alltid tre personer. Och jag vet inte så riktigt hur jag ska gå in på reglerna och så vidare och så vidare. Tyskarna vet detta. Och jag vet vad jag spelar. Nu är jag en person Irene och den andra personen är antagligen min relation. Ni får se, kanske imorgon måste jag ingå mer i mitt skatspel för att det hänger ju till slut också. Jag spelar i bakgrunden, på ena sidan är ju Säpo med i spelet också. Men det kommer vi sen imorgon till. Det är för omfattande att förklara detta nu. Jag har faktiskt inte orkat med så riktigt idag.
Den anderen Videos war ganz lang. Ja, das er ist ein bisschen misslückt. Er musste nestern denken über, was so, um das war für mich eine Routine, also man kommt über Konzepte. Müsste man der auch den Spielen. Ja, dass er auch seine Erfahrung hat, dass Sonja musste denken, po, mehr. Den anderen Video war mehr schänzlich. Das war ja auch so, als ja lustner Report ein Lot von Keimzeit zum Meter Kolumbus. Und der Bock ist in der Kolumbus, der ganz schön der Scharte, ich meine, der ganz klar, ja, schöne Menü, so ein Kolumbus. Und Kolumbus, er schenkt für mich in jeder Fall, schenkt für den, der. Brune jüngste Historieskriving für beslutet hat, trotz at han kunde åka tillbaka mit sine Reserver, Matreserver, valde han att åka vidare. Och jag inbillar mig, om nu jängse half stämmer någonting i sådana känslor, han måste ha gjort det med eget liv. Zum Einsatz. Den der Kolumbus-Chancellor kenne ja. Und po Ferrigo so hatte Kolumbus den der Chancellor, so er Ferrigo war. Und nun er ja ute, po Höhen. Und wenta was zum Wenta der Framme. Ja, nu för allvarlig. Egentligen måste jag nästan tänka om jag inte laddar upp. Nej, jag måste ju ladda upp det i alla fall. Jag tänker naturligtvis mycket på min relation också. Det hade jag så skönt omskriven i den första videon. Nej, jag slutar här. Ursäkta mina vänner att det är lite konstigt. Jag måste tänka över varför det blev så konstigt. När man spelar in en gång till. Det är ju fruktansvärt. Bara bra att jag hela tiden inte tänkt över och skickat allting upp. Imorgon blir det lite skarpt. Förklaringsregler. Och jag försöker detta imorgon göra extra skönt videon. Ursäkta en gång till för detta. Jag önskar er en trevlig lördag. Jag får den i alla fall. Jag och mina tankar. Och titta där uppe, där är jag en gång till. Med Nietzsche. Ja, precis, ja, nu kommer jag på. Jag pratade en del också om Nietzsche. Eller jag pratade egentligen, alltså, ja, nu pratar jag alltid om den där videon som inte blev en video. Där pratade jag om mina första erfarenheter från Friedrich Nietzsche. Och det var faktiskt ur en bok från Dieter Noll heter han. Och boken heter Die Abenteuer des Werner Holt. Den handlar om en gymnasieelev. Alltså under Hitlertiden kan man säga. Alltså före kriget också. Om en gymnasieelev och hans upplevelse om kärlek och filosofi och så. Det var en jättefin bok. Det är ett prat om Friedrich Nietzsche flera gånger. Sen kom en efterföljare, det var inte så bra. Men den där boken tyckte jag var ganska bra. Ja. Och dessutom talade jag i min annan video också om den andra insikten som jag hade för igår. Alltså, var någonstans mitt. Alltså, vad jag har gjort på något sätt fel, jag hittar just nu inget annat ord, i min sista relationen. Och jag har kommit på detta. Jag var för arrogant. Jag lyssnade för lite. Så enkelt är det. Det är en enkelt Goethe.
Gud har gett oss två öron och en mun bara. Och nu upptäcker jag att hon måste ha varit förtvivlad flera gånger. Och jag har inte riktigt, antagligen inte, men jag har tydligen inte på rätt sätt reagerat. Jag kom på det därför att det kastades upp nu i mitt huvud oftast meningen från henne. Jag förstår inte dig. Hemskt för en själv. Men man måste igenom det. Och jag måste ju också gå igenom det. Det hårt. Att ha insikten att man har varit en arrogant idiot. Men nu orkar jag inte mer. Okej. Nej, jag vill inte så avsluta, men det kommer känslor upp där, va? För att jag läser just nu också hennes älsklingsbok. Först nu har jag i min arrogans valt att läsa boken. Jag vill naturligtvis gärna prata med henne om boken för att jag är en idiot. Men livet går framåt, eller hur? Min eftersträvansvärda kopp kaffe kan jag, tror jag, se emot. Oberoende vad det nu blir. By the way, förändrar jag och förbättrar jag världen med mina medel. Det är på god väg. Och jag ser fram emot måndag. Yes, okej. Då hoppas jag att alla tekniska problem, vi hade också lite grann strömgrejer här i huset. Vi hörs sen imorgon. Och imorgon kommer jag med en riktigt skön söndags morgonvideo med fina citaten. Hej då, mina vänner.